Alright, boys and girls, it's a new day, a new opportunities, and I'm here with my boy, sure. Polish boy. Polish boy, very nice. Men boys and girls, idag så, ja, vad fan händer idag, Kevin? Trimning på bilen. Exakt. Let's go. Vi ska eventuellt trimma bilen så den får 50 hästar till. Så från 330 hästar så ska den få 50 hästar till, alltså 380 eventuellt. Men det vi ska fixa med bilen idag är att vi ska fixa, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag la ut på Instagram, ni har sett på min Instagram att jag har lagt ut typ så här. Ni som inte följer min Instagram, länk ner i beskrivningen. Jag heter Falken, Falkens OFC. Gör det, all right? Jag bara märker hur mina följare går ner på Instagram. Jag vet inte, de går aldrig upp, jag är typ aldrig aktiv där. Men jag kommer börja bli det. Och därför har folk slutat följa mig. Men don't do that, I'm very disappointed. Yes. Men vad tänkte jag säga? Jo, vi ska fixa. Jag måste bara spotta ut den här jäveln, vet du. Den har varit inne länge nu, kände jag. Men vi ska fixa. Eller jag och min polare och Kevin tänkte fixa. Kevin, vad fan heter det? Det heter typ popcorn exhaust. Grejen är, det är sån här så det låter från avgasrörsystemet. Så att det skjuter typ som en. Man kan göra det så att det smattar som en jävla AK-47 bara. Så det är typ det vi ska göra. Och jag kan visa en video här. Så där kommer det låta. Dock för den V8 och jag en V6. Så jag vet inte hur det kommer låta. Och det som är nice med min bil är att man kan liksom, jag vet inte fan om det heter modda. Man kan modda med en dator liksom. Trycka upp en sladd i bilen och så kan man se på ett program Vad man kan göra. Så det är typ det vad som händer. Och jag vet inte om det här kommer funka. Jag vet inte. Men killen som ska göra på mig, han är liksom nollett och är liksom väldigt bilkunnig. Hans pappa jobbar på Audi i Södertälje. Så vi tänkte faktiskt, jag vet inte när vi ska dra. Men vi får se. Nu håller vi i alla fall på att kolla lite så här grejer om min bil och sen bla bla bla. Så han ska svara, jag när man skickar någonting. Vart vill du ses då när jag fixat allt? Vi kör Rinkeby eller? Ska vi köra Rinkeby eller? Jag tycker vi kör Rinkeby 163. Om vi kör tjänst eller? Eller? Here he is. Hello. Hey, David Falk. It's hello there. Double vloggish. It's double vloggish. Det är nice. Åh, trilla! Nej, men du kan gå ner och subba på Kevin. Nice. Vad heter du? KBR in the house. KBR. Mm. Ner i beskrivningen. Let's go. Hey ho, let's go. Let's go tank it! First of all, fuck your bitch in the click you claim. Ja, vi kanske, jag vet inte när vi drar, men jag tänkte, jag måste ju ha bilen varm när vi kör. Den här jävla dörren, lyssna nu. Har den en spricka där? Hallå, det. Hör du? Ja. Let's go. It's time! Let's go tank it! Ah! Sen har du det här jävla projektet också. Ni ser här, de har ju förbjudit bottenfärgen. Så jag håller på att skrapa bort det, alltså bottenfärgen, det är så jävla jobbigt. Så här under som jag, fy fan alltså. Det är ett jävla jobb alltså. Why the fuck you can't have it? Have it? What do you mean? Varför får man inte ha svarta? För det är olagligt. Åh jävla vilket jävla väder, det här som är nice. Det verkar vara som en lovande sommar. Men nu ska vi i alla fall åka hem till my man, Milos. Och sen tror jag också att han har en Instagram-sida som ni kan gå in och följa. För att han gör sånt där till andra. Han kan fixa så att, alltså jag vet inte fan vad jag gör själv faktiskt. Men jag kan fråga sen, vi kommer träffa han. Men ja, vi drar dit helt enkelt. Så let's fucking go. Den är katt. Var sitter man? Helle! Här bak! Så du ska... Det är barn. Ja, här bak. Du får tränga dig. Det är bra eller? Yes man. Själv? Ja, det är bra, det är bra. Jag har dina... Shit alltså. Jävla... Kingen här alltså. Beast man. Ja. Nej, men det är bara hoppa in alltså. Det är bara hoppa in och sätta dig alltså. We are home. Cheers boys.
Nocco, big shout out till Nocco. Yes. Men du har väl så här Instagram? Om du vill shout out till dig. Vilken av dem? Oh! Nej men ärligt. Nej men den till bilen eller min egna? Ja, vi kör båda. Ja, Milos Gatso. Mm. Och SBT Racing. Men det är kanske lättare att skriva. Men du har ju sån här bilsida. Så yes. Om ni vill också ha, du kan ju förklara lite. Alltså, var du liksom... Ja, lite simpelt. Man mappar bilar. Ja. Alltså, man använder programvara för att liksom få i mer olja, mer bensin. Mm. Mm. Och så får man mer effekt ut ur bilen. Mm, skitnice. Så sagt, länk till beskrivningen. Bara checka in. Om ni bor någonstans i Stockholm så hör av er till Milo så kan han säkert fixa det. Men nu ska vi se till att det funkar på min bil. Och det kommer säkert göra, det är nog ingen större fara. Men du frågar mig något jävla batteri, att det måste vara schysst batteri. Men det tror jag alla har haft något problem med liksom. Att det alltid startar liksom. Ska vi sätta igång eller? Alltså jag är så jävla taggad, jag har varit taggad. Sen du skickade den jävla, jag sa också det, sen du skickade den jävla videon. När det poppar sådär, det blir så jävla våt alltså, helt sjukt. Ja, det är en helt ny värld. Det här är lite som datorer och grejer, man känner igen sig liksom med... Ja, sladdar och skit. Det är lite så. Ja. Men ja, fan. Det här är nog det jobbigaste. Koppla in skiten. Alltså det här är legit som en liksom DVI. Ja, det är inte en internet connection. Ja, jävla. Fast, hur fan är det funkar på den här bilden? Det är ju under själva... Yes, ja. Exakt. Fan vad simpelt ändå. Jag visste inte ens, du bara kontaktade mig 3 veckor sedan. I can do this, jag bara oh, hello. Fan vad schysst alltså. Where is your off? Vet om du har på lamporna. Den håll käften. Kan du stänga av den? Kan du stänga av den? Alltså bror, jag har aldrig hållit en kamera. Bror, det går inte. Amerikaner så. När det låter, då är den på. Det är på auto alltså. Men det ska inte vara på auto. Jag får sitta här och hålla in hela tiden. Det är så hemskt. Alltså att jag har en sån här bil men jag kan ingenting. Ska du ha en pill eller? Nej jag har. Nej, jag snackar med Sweden. Jaha. Nu är det inga lampor här bort. Nej. Så nu borde det fungerar bra. Mm. Shit alltså. Va? What the fuck? Joss! Ej vad sjukt, den svarade i fickan, hörde ni? Ja. Hallå? Är du redo? För att bevittna. I'm ready man. You're ready? I'm fucking ready. If you're ready then I'm ready. Then we go. Alltså jag... Oh man! Jag är så jävla nojig. Nu är det så här, när det är klart så bara starta upp den och bara... Står på Aftonbladet dagen efter. 3 ungdomar omkom. Det är typ det jag ser alltså. Det är okej, eller alltså känns det bra? Yeah. Jag har en trygg bil i mina händer. Exakt. Det värsta är när någon kommer med en sotig bil till exempel. Och bara, så hör man liksom den kommer och så bara hör man så här gnisslande ljud. Man bara... Shit. Ja, sen fick jag också säga på att min motor är en Opel. Men det är ju så, alltså ni kan ta som ett exempel. Säg ett exempel. I Mercas bilar så har de till exempel Franska motorer. Precis. I en vissa Audi så har de Volkswagens motorer, ja, det är lite allt möjligt. Så alla bilar, alltså Opel, ni har sagt att det är en bra motor. Det är en bra motor. Och nu jag känner på mig, de rättar mig för att jag är en V6. Nu när jag en Opel motor, de kommer jag kommer stå där och det här. Men lyssna på den här. Mina haters. Jag vaknar 3 idag. Låt hon ratta lite. Nej, ingen jävla katt här. Problem. Det verkar som att vi har använt fel driver. Eller jag vet inte fan vad jag är så jävla dålig på. Men det går bara skit just nu. Och jag vet inte fan hur jag ska förklara. Men det är som det. Swedish där uppe. Håller på och skriker och... Ah, ja, men ja. Det är helt enkelt only to hope the best. Ja. Han får jag. Ja. Han flexar vi. Hallå. Vi fick inte. Du kan stänga av. Ja. Ja, du har låst den.
vi kan ju säga så här, vi fick inte igång den. Eller vi löste inte problemet. Och det kom alltid sin sak. Men I will be back tomorrow. Vi försöker, ja, om du vi kan lösa. Det kommer fixa sig till 100. Det kan vara. Att det kommer lösa sig. För jag har haft det här problemet innan. Det har du. Yes. Men alltså, om det inte funkar, jag tack som fan för din hjälp ändå att du liksom sitter. Men alltså, det är så här, du la ner din tid och det uppskattar jag. Och liksom, om det inte funkar, det är som det är. Du kan inte göra något åt det. Det är bara så det är. Det är också lite till de som gör de här skiten. Mm. Ja, får ja. Men det är ja. Ju lite till de grejerna att de som vi snackade innan. Får internet på nej. Lite. Ja, exakt. Ja. Mm. Ja. Nej, men vi får helt enkelt om du orkar gå hem och kolla om du hittar någonting som det var. Ska vi höras imorgon kanske? Det fixar sig. Så vi det, men jag är fett hungrig. Ska vi köra? Nej. Vi måste starta bilen. Nej, okay. De har liksom drogtester hela tiden. Alright, boys and girls, vi lyckades inte med biltrimmandet idag, eller bil, liksom, grejen idag. Så vi får helt enkelt testa imorgon. Milos bara, men det är lugnt, alltså det ska inte vara någon större farlighet. Det är bara det att han måste hem och liksom fixa det hemma. Ja, vänta tills imorgon, så vi hörs imorgon. Vloggen fortsätter, keep it going, så vi hörs imorgon, bara helt enkelt, hej då! Använd dubbel V på honom då! Använd! Dubbel Nej, alltså jag anger mig chatten, alltså jag orkar inte! Fan! Alltså jag får aldrig hjälp mid, varför ska jag alltså... De lämnar ensam mig på mid, och det kommer tre mot mig stackars känna, alltså. Bara om jag hade miljoner, alltså. Då hade det inte gått så bra för dem. Garanterat. Okay. And hello guys, welcome to new day and new opportunities. And I'm here with, also today with Kober. And yes, that was very cringy, but I don't give a fuck. But today we're gonna fix the car if it's gonna to work today. And we're gonna hear the horn and then we're gonna turn it on. Because it needs to be warm before we drive. So we're gonna drive home to Milos today again and heat him up and we're gonna see if he can fix my car. Nice. Yeah. Dubbly dubbly. Tja. Hello. Jag är mycket bättre än du. Spring över här på skidod så nu. What the hell was that? Du bara sitter och softar. Har det kommit fel eller? Va? Har det kommit fel? Ja, vart är jag någonstans? Men. Har jag gått? Det bör funka. Det bör funka. Det bör hoppas. Det bör hoppas. Det här är amerikanernas fel. The new methods for today. Först vi har den vanliga. Som igår. Sen har vi att vi testar att programmet har en liten grej med Camaro. Att de har lite där wrong security code. Att om den kommer så måste vi låta den stå i 30-40 minuter. Så när den låter den stå. Då, du vet när det står turn off ignition. Bara fortsätt. Du stänger inte av. Det är någon security code grej. Ja, vi får bara köra på lite så jag vart leder. Lur. Ja. Kan vi stå där borta och pissa? Now we're gonna look kan if folk it inte check. Hata på det. Då. Ja, men tänk, det är en V6a. Folk sitter och hatar din V6a. Det är en Opels V6a. Opels V6a är lika med stark jävla bra motor. Exakt. Ja, så so don't fucking hate on this. Fuck the hate this. Ja, nu har vi väntat i... Vi har väntat i 40 minuter. Och this is our last hope. But... ska vi alla de bön alltså? Jag är fan helt stress. Det här själva programvaran, den inriktar sig på olika bilar. Så jag har lovat det att det här ska gå. Om inte den här funkar då kommer jag beställa en ny. Och när jag har beställt en ny då kommer det funka garant. Ja, det bara hoppas alltså. Och sen när vi gjort det så kommer du ha ett jäkligt fint AK47 där bak. Nej, men det bara hoppas på bästa alltså. Man blir så här, fan, bara får det funka alltså. Det
här är inte en grej som har hänt flera gånger. Nej. Det här är första. Mm. Men det är första gången också du köper en Jänka då, alltså Camaro. Exakt. Så. En amerikansk bil. Ja. Ja. Men det ska väl inte vara någon större fara, utan det är bara programmet som är. Ja. Bil, det är inte fel på. Det är inte fel på din motor, det är inte fel på din dator, det är inte fel på någonting. Nej. Men ja, vi får helt enkelt se. Kommer det funka nu? Tänka typ. Ge mig inte falska förhoppningar, bror. Om det inte funkar nu. Jag måste börja springa. He's ready. Nej, det kommer inte funka, bror. Blöj! Nej, jag köper en ny box. Ja. Den dag morgon då? Alltså dra av, legit burnar. Ja, när man har tråkigt. Milos där bak med moppen och jag. Hello. Hello. Ursäkta, men det är 50 här. Milos och Kevin är hemma nu. Men innan ni stänger av videon så vill jag bara säga en sak. Vill ni ha en uppföljare av liksom den här trimmarbilen? Men då kommer jag göra det mer kort. Alltså mer, alltså vi åker dit, trimmar, liksom that's it. Det kommer inte vara så här 16 minuter lång där jag försöker få igång liksom trimningen. Men Milos kunde tyvärr inte fixa det. Han har sagt att han ska köpa en ny box, en ny program. Så kan han säkert fixa det, för han har inte fixat på liksom en Camaro förut. Och det är lite knepigt med sådana där bilar. Men jag och Kevin imorgon ska åka in till en liksom sån, en firma som gör sånt. Och jag tror de är lite mer kunniga än Milos. Så vi ska helt enkelt åka in dit och kolla. Så det kommer bli skitnice. Men jag och Kevin åkte i alla fall in snabbt och träffade bilen, den blev skitsnygg och liksom fräsch. Men det var synd att vi inte fick igång liksom trimningen. Men det kommer vi kunna göra eventuellt imorgon. Så vill ni uppfölja på det, tumme på videon, släng kommentar. Och det är jävligt synd bara att det inte funkar, men det är som det är ibland. Som sagt, vill ni ha snabb. Jag vet inte riktigt. Skriv bara vad ni tyckte om vloggen. För att jag har blivit så jävla kräsen med mig själv liksom. Jag blir inte nöjd. Jag vet inte. Jag ska inte känna så heller, men det känns bara fan, jag måste. Men jag hoppas ni förstår. Vi hörs bara nästa video. All right. Tro mig, den kommer bli mer lit. Jag blev bara så jävla att det funkar. Jag hoppas ni fattar. Ha det bra, vi hörs. Tja.